Det här, det är en ryscha, en fångstanordning för fisk. Rekordet är 22 aspar som vi har haft i en ryscha samtidigt. Fri vandring för fisk från Ekon till Vendelsjön, det skulle gynna till exempel den rödlistade aspen. Och där är Islandsfallet en stoppkloss, om det inte vore för fisktrappan. Ja, här var en nyckelpiga som ville vara med. Hade den gått in i ryschan? Nej. Den 18 april samlas vi för att väga, mäta och se att asparna mår bra. Kanske möter vi även andra fiskar. Gäddor går upp, mört går upp, krabbor också. Silla då, går den till? Vem går till? Silla. Silla går till. Nej, sillen går inte till. Fel ställe för sill, men ål går nog upp och ner här. Gör som Vikmanska bläcket som kommer vara där och kompa oss. Var med och hylla Upplands landskapsfisk. Vi ses vid Islandsfallet den 18 april klockan 16. Det är inte så lätt att boka ett datum några månader i förväg och veta att fisken är på plats. Men vi kommer åtminstone vara på plats.